Varmt välkomna ska ni vara till studion här i Stockholm där vi bara ska befinna oss ett litet tag. Vi ska kasta oss raka vägen till Australien, Melbourne, där vi har med oss landslagets Stina Blackstenius. Stina, hur är läget? Jo, men det är bara bra, tack. Härligt. Du, det väller in frågor här till dig. Det handlar om allt möjligt, för det är ju så att du som tittar på det här har din chans att ställa dina frågor till Stina Blackstenius. Så jag ska inte dra ut på det, utan vi börjar på en gång här med Lina Norrboms fråga. Är London världens roligaste stad att bo i? Hon hälsar också att hon är Arsenal-supporter. Ja, alltså jag har ju fått ett jättebra intryck av London som stad. Sen bor de flesta spelarna i Arsenal i en lite mindre stad utanför som heter St. Albans. Men jag har lyckats vara i London några gånger, men kanske inte har varit där tillräckligt mycket för att kunna säga om det är världens roligaste stad. Vad för mål har du med klubblag och landslag denna säsong? Med klubblaget så har vi såklart stora mål med ligan, att kunna placera oss så högt upp i tabellen som möjligt. Vi var 1 poäng ifrån att vinna ligan förra året, så självklart är det ett stort mål vi har för oss, ett stort mål i år att kunna gå hela vägen. Och med landslaget så det är ju såklart inte någonting man tar för givet, så att först och främst fortsätta vara en del av truppen som tas ut och sen siktar vi ju mot att kunna göra ett bra VM nästa år. Det har också kommit in många frågor om hur var det att bli uttagen för första gången i landslaget? Minns du när det var och hur det var att få veta att du var uttagen i landslaget? Det var ju såklart jättestort att se sitt namn i en landslagstrupp, och någonting som man hade drömt och längtat efter och få uppleva. Så att det ser tillbaka på det som väldigt stort såklart. Följer din framfart i Arsenal. Är det någon skillnad på din roll i spelet i klubblag versus i landslaget? Jag skulle nog faktiskt säga att på väldigt många plan så är rollen som jag har i Arsenal väldigt lik den som jag har i landslaget, och det är väldigt tacksamt att det finns så mycket likheter i vad som förväntar sig ifrån Jonas kanske som är tränare i Arsenal och även här i landslaget. Det gör ju mitt jobb lite lättare att tidigt kunna veta vad jag ska göra på planen och vad som förväntas. Apropå Jonas så har Pillan skrivit in. Nathalie Björn sa att hon hade fått några rejäla utskällningar av Jonas Eidevall i Rosengård. Har du åkt på någon hårtork från din tränare? Nej, jag kan väl glatt svara nej på den frågan. Ska försöka hålla mig borta från det. Vad är den värsta utskällningen du har fått? Kan inte komma på någon sådär riktig utskällning som... Nej, jag har nog ingen svar på den frågan. Nej, vi fortsätter lite på Arsenal-spåret här då. Josefin Cesar skriver: dina lagkompisar i Arsenal som vann EM-guld i somras, var det första mötet med dem efter jobbigt? Nej, men det tycker jag inte. Man hade varit på semester och det hade gått en tid och självklart så när de kom till klubben så hade vi en hyllning för dem och då var man ju självklart jätteglad för deras skull, och det är klart att de var värd den hyllningen också, så det var ju bara att gratulera och ja. Jolina Lilja undrar, hur känns en tackling från Katie McCabe? Den känns. Det är en väldigt, väldigt fysisk spelare och totalt orädd i sitt spel. Så det gäller att stå emot. Fotboll underline Arsenal 1 här har 2 frågor. Vi börjar med den första. Hur känns det att spela i det bästa fotbollslaget, alltså Arsenal? Men ända sedan jag kom till Arsenal och klubben så har jag trivts väldigt, väldigt bra och nu har vi också fått en bra och fin start på den här säsongen, vilket gör det hela ännu roligare, och trivs väldigt, väldigt bra med tjejerna i laget och allting runt omkring, så det är väldigt, väldigt glad över att få vara en del av Arsenal. Vad är det pinsammaste som har hänt dig på planen? Ja, det kommer en sån här fråga som man inte riktigt vet vad man ska svara på. Jag kan faktiskt inte komma på någonting. Det är ingenting som kommer fram. Vem i damlaget umgås du mest med? Jag tror att han syftar på Arsenal här. Främst skulle jag väl säga att jag umgås med Frida Månum som är norsk, och Laura Weineroter från Österrike. Det är 2 stycken tjejer som har blivit 2 väldigt bra kompisar, och
det är väl de jag umgås mest med. Sen måste jag väl ändå lägga till att det är en grupp som har väldigt enkelt för att umgås i stora gäng och det har varit superkul när man som svensk kommer till ett annat land och inte har så mycket, men man har inte vänner och familj på plats så att laget kan göra så stor skillnad. Hänger du med någon i herrlaget på fritiden? Nej, det gör jag inte. Vi ser dem ibland i gymmet, men det är ingen av där som jag hänger med på fritiden. Hur är Jonas som tränare som du har i Arsenal? Han har en sagoröst. Nej, men alltså, Jonas är en tränare som är väldigt passionerad och men han går med full energi in i varje träning och i varje match och det är men väldigt imponerande och jag tycker att det är någonting som smittar av sig på gruppen också att han verkligen brinner för fotboll och för att vi ska bli bättre som lag. Vem är skönast i landslaget? Men jag har väldigt roligt med Johanna Kaneryd. Vem har mest hybris i landslaget? Det är fortfarande Alva som undrar här. Nej, men ingen skulle jag säga. Det är väldigt ödmjukt landslag tycker jag. Så jag vet inte om jag kan svara någon på den frågan. Hur har det gått för dig med resan och tidsomställningen? Det ser ut på sociala medier som att ni är ute på förmiddagarna. Har det varit svårt att sova? Jo, men det har det. Det har tagit... nu har vi inte varit här några dagar, men jag tycker fortfarande att man kan känna av en viss tendens till jetlag. Vaknade 05 i morse och jag är nog inte den enda som fortfarande har lite problem med det, men man får ta sömnen när man kan och sen är det tufft. För min del har det varit 11 timmars tidsomställning från London, så det är klart att det gör en viss skillnad. Hur blir det att göra den en gång till snart då? För nu ska du ju snart tillbaka och ställa om. Ni som är spelare ute i Europa har ju faktiskt mitt uppe i ligaspelet dessutom. Jag hoppas att det kan gå så fort som möjligt. Jag har hört något litet rykte om att det ska gå lättare att vända tillbaka åt det andra hållet. Men vi får se hur det blir. Gamla Ullevi, Göteborg mot Frankrike. Var det rött kort eller ramlade du själv? Alltså jag har ju sett bilderna efteråt och då ser det ju nästan ut som att jag snubblar på mig själv. Sen om det är kontakt innan eller så här, det vet jag inte, men det är väl i alla fall inte medvetet på något sätt. Det har ju kommit in en hel del frågor också apropå det som pågår just nu, nämligen ett handbolls-EM där din syster spelar. Vem av dig och Nina är bäst på syrrans sport? Ni är nog grym sportfamilj oavsett. Så nu var det ju väldigt många år sedan jag spelade handboll och det var några år sedan som Nina slutade med sin fotboll också, så det är en svår fråga att svara på, men eftersom hon höll på med fotboll för inte så länge sedan så får jag säga Nina. Hon hade nog hanterat fotbollen på ett bra sätt. Hur länge dubbelidrottade du och vad var det som fick dig att bestämma att du skulle satsa på just fotbollen? Jag dubbelidrottade fram till jag var 17 år ungefär och anledningen till att jag slutade med handbollen just då var för att jag fick möjligheten att komma till Linköping och spela allsvensk fotboll och när det erbjudandet kom och jag fick den möjligheten så kände jag att jag inte kunde lägga samma energi och samma tid på handbollen längre och så att det föll sig ganska naturligt att det var fotbollen som jag skulle satsa på. Apropå Linköping så har Madeleine Larsson skrivit in här, jag misstänker att det är någon du känner, för det är Spindelmannen undrar när du kommer och hälsar på oss i Linkan. Jag hoppas såklart så snart som möjligt att jag kan komma och hälsa på familjen där hemma. Det är en familj till en kompis, så jag längtar såklart tills jag ser dem igen. Stina i Halmstad undrar om du sitter på något filmtips? Nej, men jag tackar och gärna och tar emot för filmtips själv. Ja, det finns några timmar att spendera på några flygningar framöver bland annat. Stina i Halmstad undrar också, vad tror du om Sveriges grupp i VM nu då? För det är ju det ni laddar för, det är det som är det stora målet för landslaget nästa säsong. Svårt att uttala sig så här tidigt, men självklart så kommer vi ju gå in i VM-gruppspelet med stor respekt för all typ av motstånd men det kommer ju någonstans vara det första steget på våran VM-resa att ta oss förbi gruppspelet, men jag ser ju att det finns stora möjligheter för oss att kunna ta oss vidare. Hur förbereder du dig inför en match? Men främst så brukar det väl vara att försöka äta mycket så att det får energi, och sen väl på matchdag så har man väl sina rutiner. Jag brukar vara
brukar gå runt och städa lite hemma om vi har hemmamatch. Lyssna mycket på musik och sen väl i omklädningsrummet och när vi har samling så har man väl också sina rutiner. Vilket är det snyggaste målet som du har gjort? Jag skulle inte säga att jag är en spelare som är känd för att göra snygga mål, så det är knappt att jag kan komma på något så här bara så här. Jag vet faktiskt inte vilken jag ska svara på det. Har du alltid velat bli fotbollsproffs? När jag går tillbaka till när jag var yngre så var det väl kanske inte någonting som jag drömde om att bli, men det kom väldigt naturligt med åren, och jag har ju alltid tyckt att det varit otroligt roligt att spela fotboll, och det var väl först när jag kom till Linköping som jag kände att det var någonting som jag verkligen kunde satsa på riktigt. Och där kom väl också drömmen att kunna ha det som mitt jobb, så att det är väldigt lyckligt lottad för att kunna säga att det är mitt jobb idag. Eller Nordmalm undrar också, känner du aldrig dig pressad att du behöver göra mycket mål och sådär till exempel? Jo, men det gör jag absolut. Som forward så är man ju medveten om att det är någonting som förväntas från den positionen, att göra poäng i form av assist och mål. Så det är självklart att jag kan känna men lite av en prestationsångest för att det är det som ska göras i min position. Så speciellt tufft är det väl de matcherna där man går av och inte har gjort något mål eller kanske inte skapat så mycket chanser. Och speciellt när det blir flera matcher i rad, att det sätter sig lite i huvudet att nu har jag inte gjort mål på ett tag. Hur gör man för att komma ur det där då? Ja, jag tror att det är lite upp till var och en hur man hanterar det. Vissa kanske har mindre problem med den typen av prestationsångest och vissa har lite mer problem med det, men det finns ju alltid hjälp i form av någon typ av idrottspsykolog, eller jag känner att det finns någon som jag kan prata med i landslaget eller prata med dem som man spelar med. Men främst så tror jag det bara handlar om att fortsätta göra det som man gör och det som man är bra på. Jag har fått in en fråga, om du inte kan säga ditt eget snyggaste mål, vilket tycker du är det snyggaste i damallsvenskan den här säsongen? Då kommer jag svara Emilia Larssons mål i sista Stockholmsderbyt. Frågorna handlar ju om lite allt möjligt här. Maria P791 undrar till exempel, vilket är ditt favoritresemål? Jag har nog lite olika favoritresemål beroende på vad syftet med resan är. Såklart gärna åkt till Maldiverna just för hur vackert det ser ut att vara. Men hade också kunnat tänka mig att åka till något land där man har möjlighet att se djur och natur. Är det skillnad i stämning inför ett derby än en annan match? Känner du till exempel en större vinnarlust när ni möter till exempel Chelsea? Ja, men det gör jag. Nu har jag mött Chelsea tror jag 2 gånger, och det kan man väl märka lite i laget också, att de som har spelat fler sådana här matcher, att de betyder väldigt mycket och det är mycket känslor i de matcherna, och många gånger så är de ju otroligt viktiga också och kan avgöra hur en liga kommer sluta, så att det är väldigt mycket känslor i en sån match, och jag tror att det betyder lite extra att gå in i just derbymatcher. Julia undrar, av alla ledare, tränare, fys med mera som du har haft som vuxen, vilka är dina topp 3? Men en tränare som har betytt väldigt mycket för min del, och det är ju Martin Sjögren som jag hade i Linköping de 4 första åren som jag spelade där. Var en väldigt ung spelare som kom in i en allsvensk miljö och fick väldigt stort förtroende av just Martin, och jag gillade hans sätt att se på fotboll. Det är en tränare som har betytt mycket för mig. Men sen så tycker jag ju såklart att Peter Gerhardsson har gjort ett väldigt bra jobb med landslaget de senaste åren. Jag tycker att vi som landslag har haft en väldigt fin utveckling och presterat bra i de mästerskapen som vi har haft under Peter Gerhardssons tid. Men då ska jag också tilläggas att det är ett helt ledarteam bakom honom. Hur känns det att spela med stjärnor som Beth Mead och Miedema? Hur är sammanhållningen i gruppen, och brukar du kolla på herrarnas matcher också? Vi har en jättebra lagsammanhållning i Arsenal. Jag tycker att vi har en av de bästa lagsammanhållningarna som jag har haft eller känt av i ett lag.
nämnde förut, att vi umgås väldigt mycket i stora gäng, och det tycker jag betyder mycket att kunna göra det även utanför planen. Och sen att få spela med till exempel då Betmido och Midima är jättekul för min personliga utveckling, att få spela mot så pass duktiga spelare varje träning och få spela med dem i matcherna också. Så att det gör att kvaliteten generellt är väldigt, väldigt hög, och det är någonting som inspirerar mig. Och sen, det händer absolut att vi går och tittar på herrarnas matcher när tillfälle finns. Jag tror kanske att jag har varit på 4 matcher hittills. Så det är en rolig upplevelse, för att jag hade inte varit på någon Premier League-match innan. Nej, vi närmar oss slutet här. Vi tar några korta frågor till. Valis till exempel undrar, är det okej att spela 2 mot 1 i Wordfeud? 2 mot 1 i Wordfeud? Ja. Vad betyder det? Jag misstänker att får man ta hjälp av en kompis när man spelar mot någon annan? Vad gör man inte för att vinna? Vi har också en fråga som kommer under väldigt många olika namn här, som lyder: vad tycker du om att få en p-böter på en måndag? Nej, men det är väl den värsta tänkbara starten på veckan man kan få. Och så har vi Lina som undrar, vinner ni VM-guld nästa sommar? Det är ju ett jättestort mål och en förhoppning som vi har här i landslaget, att vi ska kunna gå hela vägen, och speciellt extra revanschlust efter uttåget i EM. Vi får se hur det går. Det är ju då nästa sommar, redan imorgon 04.45 svensk tid, så väntar ju då träningslandskamp mot Australien. Stina, vi tackar så hemskt mycket för att du hade tid att vara med här. Det finns massor med mer frågor, men vår tid är tyvärr över i detta nu. Så att vi tackar Stina Blackstenius.